Jag tog ett tåg idag upp till Stockholm city. Jag gick in på en toalett och tog en dicky. Här måste man ta fram den här i Stockholm city. Ja, det är så det är om man vill ha någonting att komma med. Och oj, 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 ikväll ska jag bli gas. Oj, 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 så sup mig snygg och smal. Oj, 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 kom ta mig till en bar. Här vill jag stanna kvar. Jag är en karakar. Det enda jag behöver är supa, sova, sex och likes. Jag är en enkel man på cirka 100 kilogram. Det enda jag behöver är supa, sova, sex och likes. Kom ta mig härifrån så svävar vi på rosa moln. Oj, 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 ikväll ska jag bli gas. Oj, oj, oj. Hey! Jag vaknar upp på Scandic här i Stockholm city. Jämte en södermara, hon var inte särskilt pretty. Man tager det som bjuds här i Stockholm city. Ja, det är så det är, man får ju inte vara picky. Nu ska jag ladda om en ny roll-on och kasta bena. För jag ska in till stan till Stureplan och ta en bira. Bara ragga upp en dam och dra en fras och ta en lira. Ja, det är så det är om man vill ha någonting att komma med. Och oj, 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 ikväll ska jag bli gas. Oj, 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 så sup mig snygg och smal. Oj, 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 kom ta mig till en bar. Här vill jag stanna kvar. Jag är en karakar. Hey! Det enda jag behöver är supa, sova, sex och likes. Jag är en enkel man på cirka 100 kilogram. Det enda jag behöver är supa, sova, sex och likes. Kom ta mig härifrån så svävar vi på rosa moln. Oj, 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 ikväll ska jag bli gas. Oj, oj, oj. Det enda jag behöver är supa, sova, sex och likes. Jag är en enkel man på cirka 100 kilogram. Det enda jag behöver är supa, sova, sex och likes. Kom ta mig härifrån så svävar vi på rosa moln. Det enda jag behöver är supa, sova, sex och likes. Jag är en enkel man på cirka 100 kilogram. Det enda jag behöver är supa, sova, sex och likes. Kom ta mig härifrån.